Checkt så har vi... Är det klart? Nu är det klart. Ja. Vänta. Jag var klar. Ja. I det här projektet så finns det ju massa olika personer som har hjälpt oss att verkligen få fram essensen av Nordic Essence som är temat för Vormex. Och då när vi tog fram logotypen så... pratade vi med Bengt Lindberg och Lotta Glave som har Bengt och Lotta, ett företag. Och de tog fram den här loggan, ett vapen, ett familjevapen för huskatten. Som jag tycker är helt fantastiskt. Och just den här stämpeln har Felix Wink, en av slöjdarna här, gjort. Och han har bakat kakor. Som han har stämplat Nej, loggan vad i. Underbart. Det är fantastiskt fint. Vad bra. Så The House Cat lever vidare i grafisk form också. Du, jag har ju jobbat med Bengt en gång på reklambyrå. Ah. Då var han originalare, tror jag. 100 år sedan. Ah. Ska vi gå ner och titta på kartongerna? Ja. Ah.